fler svenskar njuter av att lyssna på ljudböcker. Och idag har vi Jonas Telander som är här för att presentera sin tjänst som innebär att man kan lyssna på ljudböcker i mobilen. Vill drakarna investera den här gången, då krävs det 2 miljoner kronor för 10% av Jonas bolag. Hej, jag heter Jonas Telander och är här för att presentera Storytel, som är världens första tjänst för ljudböcker i mobilen. Vi söker 2 miljoner kronor för 10% av bolagets aktier. Prosit. Tack. Ni vet hur det är. Det är stress nästan jämt. Man har familj och karriär och jobb och vänner och så alla dessa resor fram och tillbaka. 2 miljoner svenskar har upptäckt vilken fantastiskt skön avkoppling det är att lyssna på ljudböcker. Och man gör det här trots att dagens ljudboksformat, CD-formatet, varken är speciellt lättillgängligt eller speciellt lättanvänt. Vi erbjuder konstant avkoppling överallt och när som helst. I den enda pryl som man alltid har med sig, nämligen mobiltelefonen. Och genom det här programmet så får man sedan direkt tillgång till tusentals ljudböcker. Och ljudböckerna, de strömmas över mobilnätet till mobiltelefonen. Så det tar upp minimalt med minne på mobiltelefonen. Genom ljudboksförlagen så får vi förstklassiga ljudböcker skrivna av kända författare, upplästa av populära skådespelare. Och genom samarbetena med mobiloperatörerna så datatrafiken som åtgår när man strömmar ljudböckerna till mobilen, den ingår i priset som är 169 kronor i månaden för obegränsad tillgång till tusentals ljudböcker. Vi hade under det gångna året 10 000 betalande kunder och en total omsättning på 4 miljoner kronor. Det här är 3 gånger mer än vad vi hade för ett år sedan. Och nästa år räknar vi med att sälja för 10 miljoner kronor. Din investering på 2 miljoner kronor hjälper oss att rekrytera nya kunder och bli marknadsledare på den 250 miljoner kronor stora svenska ljudboksmarknaden. Men ljudboksmarknaden i världen är värd 10 miljarder kronor. Den är koncentrerad till några få marknader, USA, Tyskland, England och Norden. Så med rätt samarbetspartners och med rätt investerare så har vi alla möjligheter att skapa framtidens ljudboksformat. Tack så mycket. En fullmatad presentation av Jonas som alltså är beredd att avstå 10% av sitt företag mot en investering på 2 miljoner kronor. Och Mats är intresserad av hur ekonomin ser ut i bolaget. De här 4 miljoner som du har haft i omsättning, har du tjänat pengar på det eller? Absolut. Vad var vinsten på det? En tredjedel av omsättningen. Hej Jonas, Gunilla heter jag. Riktigt spännande. Jag skulle vilja veta, hur ser konkurrensbilden ut på marknaden? Och de här kunderna som du har, 10 000 betalande kunder, vad är levnadslängden på de här kunderna? Kan jag börja med en andra fråga? Ja, gör det. Snittlevnadslängden per kund är ungefär 10 månader. 10 månader. Ja, sen finns det andra som har överlevt redan över 2 år. Vad gäller konkurrenssituationen så, som jag sa inledningsvis, vi är världens första mobiltjänst för ljudböcker. Så det finns ingen konkurrent någonstans i världen? Det finns internetbokhandlar som har nedladdningstjänst för ljudböcker. Och så finns det vi som har en direkttjänst i mobiltelefonen. Mm, tack. Hej Jonas, Juba heter jag. Hej Juba. Jättebra presentation. Mycket spännande idé tycker jag. Jag skulle veta lite mer om mycket pengar som har plöjts in i ditt bolag när det startade och så vidare. Så kan du ge mig en liten resumé kring det? Det plöjts in ungefär 7 miljoner sedan starten, sedan 3 år tillbaka. Okej. Och hur har det finansierats? Genom Engel investering. Familj och vänner. Och vem äger bolaget idag? Alltså det finns ett dussintal aktieägare, men jag och min fru äger 35% av bolaget. Och ni är största ägare? Ja, gemensamt. Mm. En bra start för Jonas som verkar ha fångat drakarnas intresse. Och Rickard är nyfiken på hur verksamheten fungerar idag. De kunderna du har idag, hur har du de hittat till dig? Vilka operatörer jobbar du med? Och är det operatörerna som fakturerar kunderna och du fakturerar operatörerna? Precis, vi har ju samarbeten med alla stora mobiloperatörer i Sverige. De tar ju i slutändan betalt ifrån kunden via mobilräkningen. Och sen så betalas det ut till oss. En hel del kunder har kommit in via just de här samarbetena med operatörerna. Men även genom vår egen försorg så har vi hittat kunder via internet och via
andra typer av samarbeten. Jonas, ja? Vad är svagheterna med det här bolaget som du ser det? Det är nytt. Det tar tid att få folk att förstå att det faktiskt är så bra som jag utger för att vara. Men har du ett problem att batteriet tar ju slut på de här mobiltelefonerna ganska fort, och framförallt om du har laddat ner någonting? Ja, det är en fråga som ofta kommer upp. Ja. Och visst, att sitta och lyssna på ljudböcker genom mobilen strömmat tar mer batteritid än att ta den i fickan. Men samtidigt så laddar de allra flesta laddar sin mobiltelefon varje natt ändå. Så att det blir aldrig något praktiskt problem i vardagen. Jonas verkar ha svar på det mesta, trots att drakarna gör sitt bästa för att hitta fallgroparna i hans affärsidé. Men Sven har en del funderingar. När du tänkte igenom det här med att ha en fast månadsavgift, då har ju ett starkt incitament att folk laddar ner 10 böcker i månaden, sen så försvinner de. Det kan du inte göra då, för att det är strömningstjänst. Så att ljudböckerna kommer till din mobil men sparas aldrig på mobilen. Okej. Så du kan inte gömma undan 1000 ljudböcker och sen... Ja, men då förstår jag inte. Om jag sitter och flyger, då kan jag inte lyssna. Helt riktigt. Där har du vår svaga punkt idag. Vi kommer att lansera i vår en möjlighet att buffra upp till 1,5 timme i mobilen. Så att vi även kan täcka inrikesflygningar. Ja. Okej, då förstår jag. Okej. Sven har upptäckt en svaghet. Eftersom tjänsten bygger på streaming så måste mobilen ha täckning för att man ska kunna lyssna på ljudböckerna. Jonas har visserligen en lösning på gång, men räcker det för att behålla drakarnas intresse? I väldigt många storstäder runt om i världen så åker man till och från jobbet mellan till och med upp till 1,5-2 timmar. Mm. Och det är en väldigt stor del av befolkningen varje dag. Har du gjort några försök utanför Sveriges gränser? Alltså, vi har redan avtal på plats med alla danska mobiloperatörer. Och vi har en tjänst ute i Danmark. Men vi har inte ännu hittat en modell som verkligen skapar den här tillväxten som vi har lyckats med i Sverige. Det är faktiskt så att det finns inte så stor tillgång till ljudböcker i Danmark ännu. Det är några 100 titlar. I Sverige finns det i alla fall 1500 titlar. Har ni samtliga ljudböcker som är utgivna i Sverige? Eller? Om tittar på det som har kommit ut på marknaden i år, ja, så har vi 80-90%. Okej. Ja. Men däremot så saknar vi en hel del backlist-titlar, alltså sånt som har getts ut för många år sedan. Okej. Tystnad i draknästet brukar tyda på intresse. Men är det tillräckligt för att locka någon av drakarna att investera 2 miljoner mot 10% av bolaget? Skulle du kunna tänka dig att ge ifrån mer än 10%? Är du intresserad av att investera? Ja, i så fall, vad går din gräns? Kan vi väl prata oss fram till. Hur ser din dröminvesterare ut då? Så det är ju någon som kan vara med och bidra med nätverk, se till att vi hamnar i rätt kanaler och även har en möjlighet att gå ut till USA, Tyskland, England i första hand. Resten av Norden har vi hyfsad koll på. Vad tyst du. Ingen vill ta nästa steg. Jag öppnar investerardörren öppen till mina kollegor här och jag tackar för jag tycker det här är jättespännande. Jag känner att jag inte kan bidra särskilt mycket till din utveckling och därför så avstår jag. Lycka till. Tack för att du har lyssnat. En drake borta och Mats är också redo att ta ställning. Jag tror på det här. Det här kommer bli jättestort i slutändan. Jag tycker däremot din teknik har en jättestor svaghet. De som framförallt lyssnar på detta är i min ålder. De är inte lika bra på med detta med streaming och nya moderniteter. Den andra svagheten är att du inte kan lyssna på det i flyget. De två svagheterna gör att jag väljer nog avstånd. Jonas? Ja? Jag tycker det här är väldigt lockande. Jag ser vilken möjlighet man skulle kunna jobba med försäljningen, vilket är det som jag brinner för, och marknadsföringen och kundbiten. Hur du skulle kunna förädla dina kundrelationer bättre och minska tappet, utflödet och ha en längre livslängd på varje kund. Det som gör mig tveksam till en investering, det är att det är 12 ägare och att
Det är bara 10% av bolaget som jag skulle få i så fall. Vilket känns lite, för jag skulle i så fall vilja ha en mycket större del. Så det är lite med vånda och ångest. Men jag avstår. Okay. Med stor ångest. Tack så mycket. Ja, tack. Jag tycker det låter väldigt spännande. Och sen så, det som jag ser som dina problem, det verkar som ni redan har, är på väg att adressera. Mm. Och sen det här med åldersgruppen, det tycker jag snarare nästan är en fördel, för att de är betalningsstarka, men de som är lite yngre vill inte betala för någonting, så att de är, jag tycker det är snarare en styrka. Och vi ser hur nätanvändarna nu har gått upp i åldrarna ganska kraftigt, så jag är inte ett dugg orolig för det. Mm. Jag tycker det låter jättespännande. Så vet jag inte om du tycker en oförskämdhet med det jag tänker komma med, men jag är beredd att ge dig 2 miljoner kronor och få 30% av bolaget. 13? Nej, wishful thinking. 3-0. Det är mitt bud. Ja, jag har en viss erfarenhet från mobilbranschen också. Så att, jag tror att det är inte bara ointelligenta pengar, utan det är lite intelligens också. Mm. Svens bud ger Jonas de 2 miljonerna, men för det vill Sven ha 30% av bolaget, 3 gånger så mycket som Jonas erbjudit. Och fortfarande finns Rickard med i spelet. Ja, jag tycker värderingen på bolaget är lite högt. Däremot så tror jag att jag kan tillföra dig väldigt mycket. Mm. Internationella kontakter, etableringar på nya marknader. Och i stort sett ge dig tillgång till ett nästan globalt kontorsnätverk. Mm. Jag skulle kunna tänka mig att lägga 1 miljon. För 10%. Sen när du uppnår 10 miljoner i omsättning nästa år. Mm. Så får du 1 miljon till. Rickard väljer att föreslå ett annat upplägg. Han nöjer sig med 10% av Jonas bolag, men vill i gengäld dela upp investeringen i 2 delar med 1 villkor. Det jag tolkade från dig var att du sätter in 1 miljon kronor nu och 1 miljon kronor till om ett år om vi når försäljningsmål eller andra mål som vi kommer fram till gemensamt, och att det blir en total ägarandel för dig på 10%. Du måste uppnå 10 miljoner, sa du? 10 miljoner i omsättning nästa år. Ska vi skaka handen? Kul! Grattis! Grattis! Vi hörs. Tack så mycket. Lycka till. Tack så mycket. Hejdå. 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 Grattis. Tack! Grattis. Tack, tack! Jonas! Ja, hej. Grattis! Ja, tack så hemskt mycket. Otroligt roligt! Fantastiskt. De grillade verkligen dig stenhårt. Ja, de var tuffa. Det var en bra diskussion, tyckte jag. Mm. Och nu fick du med dig Rickard. Ja. Är du nöjd? Var det rätt drake? Absolut, jag menar, han har ju gjort en hel del medieinvesteringar och vet liksom lite grann vad det handlar om då. Mm. Och det är kanske därför han blir intresserad också. Mm.